Hej allihopa! Det här är, som ni säger, inte vårt vanliga intro. Men det är för att jag har... kanske inte spännande nyheter, men nyheter i alla fall. Först och främst, jag vet att det inte var någon video förra veckan. Det ber jag om ursäkt för, men ibland kommer livet bara i vägen, som man brukar säga. Men vi är här nu och som sagt, vi har lite extra nyheter med oss den här gången. Många av er har frågat om att få köpa klistermärken. Jag har alltid sagt att... det är något vi skulle vilja göra, men jag har inte riktigt varit säker på hur det skulle gå till, för jag vill inte hålla på med massa mellanhänder eller konstiga hemsidor för att få liksom massa klistermärken utav dålig kvalitet. Men från och med idag går det inte bara att beställa våra sköldar, utan vi har även flera alternativ. Det finns i princip ingen som vet där, men jag har faktiskt ägt webbadressen westlundperformance.se i typ 2 år nu. Jag har hittills bara använt den för att leka med webbdesign och använt den som ett personligt galleri eller personlig portfölj för en del av mina bilder jag har tagit. Jag har nu satt upp en ny sida där man kan beställa klistermärken direkt ifrån oss. Det hela funkar i princip genom att du skickar ett mail till oss. Vi skickar ett swishnummer tillbaka och sen är det betalt och läggs det på lådan. Det finns en väldigt simpel guide direkt på sidan, så gå in och kolla. Det finns 3 dekal just nu, som våra sköldar, såklart. Är det bättre än vad det var så är det godkänt, vilket är lite av vårt motto. Och sen finns det även Westlund Performance-texten som vi har på ventilkåpan på Sabarna. Den är inte vit, den är genomskinlig. Det finns bilder på allt det här på webbsidan också, så att ni får se hur de ser ut på bilen och grejer. Det är relativt begränsad upplaga, för jag vet inte hur många det är som vill ha. Jag tror att det finns flest sköldar och det är ungefär 50 stycken eller något sånt där. Är det stort intresse så att det börjar ta slut eller något liknande, så tar vi självklart in flera. Och om ni har tips, förslag, idéer på nya klistermärken eller ändringar på nuvarande klistermärken, skicka ett mail, lämna en kommentar, skriv på Facebook, vad som helst. Sen är det så att de 5 första beställningarna kommer få någonting lite speciellt i sina paket. Jag lovar att ingen av er känner igen den här, eller ja, kanske någon. Det här var i princip... jag vet inte om den här är med på någon video, men det här är i princip våran allra första logga slash klistermärken vi gjorde. Och jag hittade ett par i en av mina lådor här, så jag tänkte att det kunde vara kul grej att bara skicka med. Så alla som tjatar om klistermärken, gå in och kolla. Jag vet att texten har stått där hela tiden, men jag har även lämnat en länk i beskrivningen. Så att pausa videon, gå in och kolla. Och sen kom tillbaka och kolla på videon. Och nu ska jag hålla käften så att vi kan kolla på när jag sliter lös halva bakvagnen från bilen. Igen. Dags för banan igen, Jocke. Ja. Har vi höga förhoppningar den här gången? Nej. Har vi några förhoppningar den här gången? Nej. Så du provar på en ny framvagn? Ja, och ny serv och ja. Och ny allting? Ja. Fick du ditt fjärde här bak? Ja. Nu kommer epen. Ja. Nej, det var inte ens en ep. Shit. Nästan. Nästan. Nej, det är ny bakaxel och ny setup med fjädrar bak. Ja. Det vill säga det är dubbla originalfjädrar. Det var ganska svajigt förra gången, det syntes på videon. Men nog jävligt. Nej, så vi var ute och justerade lite bränsle och gick lite snålt på och fixade lite laddtryck. Mm. Hur gick det då? Jag hade liksom bara typ 0,5 bar sista. Nu har jag 1,5 konstant i alla fall. Jag kanske inte på tomgång, men alltså. Men, ja. På tomgång också? Ja, nej. Men justerade laddtryck och bränsle resulterade i en skuren bakaxel, så det var 2 lakritsränder på E4. Men det är kung. Ja. 2 dagar innan vi ska ut och köra. Ja,
det, men det är ju fixat nu. Ja, allting går ju. Ja. Det är på plats, ingen fara. Så tror jag, om du ska gissa vad någonting rasar idag då? En bakaxel igen? Ja, den här var inte jättebra, men förhoppningsvis en bakaxel, för det är billigt. Jag tänkte precis säga, en bakaxel är bra grej att rasa, för det finns ju mycket utav. Ja, faktiskt. Eller för rasa, jag är så satans varmt. Ja, det är jävligt varmt. Jag undrar hur temperaturerna kommer vara idag. Ja. Jag kokade ju redan förra gången. Ja, då var det svalt. Och då var det ju typ 10 grader. Mm. Så att idag kommer det vara... Det fulaste är att jag hade ju värmeproblem på vintern. Ja. Började redan då, men sen så bytte vi toppackning och fan... Det har gått till sig. Så då har det gått till sig. Mm. Inte en tendens att koka hittills. Ja. Det sades där kommer stormkoka. Ja. Du har ingen tempmätare heller. Någonting. Nej, bara i sprutor. Ja, men det kollar du inte på. Nej. Danger to manifold, kompis. Ja, jag vill ligga redan efter. Gör vi? Ja, klockan är över 4. Aj, fan. Så blåsa iväg, lämna den här. Sen kommer tillbaka och hämta Berten. Som också har fått nya grejer för den här veckan. Ja. Eller ny och ny, bara fixa grejer. Ja, lite justeringar och grejer. Ja, precis. Det gick hyfsat bra förra gången. Som sagt, jag kokade en gång. Det är nog en kombination av typ KL Racing elfläkt. Och det är dålig luftgenomströmning här. Luften tar sig in i en stor kylare, men luften har liksom ingenstans att försvinna sen. Så att det typ fastnar här under. Det är min gissning i alla fall. Så eftersom jag har flipphuv, då har jag kommit på att jag kan fästna i bakhand. Jag kan lägga fästna uppe på själva haken och sen bara klämma fast den. Så då får jag lite huv på lut. Så att, vi ska prova det idag. Så då blir det ju en springa bak som får ut förhoppningsvis ganska mycket varm luft. Vi hoppas på den. Sen kör vi även våtervätter idag. Ni som inte vet vad det är typ en kylsystems tillsats som påstås sänka temperaturerna. Det var inte därför vi skaffade den, utan vi kör den för att köra bara vatten resulterar ju i att det börjar rosta på insidan. Och att köra med glykol inte bra när man är på en racebana. Det tycker de inte om när det läker, för att det är extremt svårt att få bort och bli extremt halt. Så att återvätter är lösningen. Men förutom det så var det enda som gick åt förra gången, det var däck. Gott om bakdäck, lite grann utav mitt framdäck. Jag tänkte försöka höja, styva upp den på den här sidan. Men sen när jag började kolla närmare på alltihopa så var han faktiskt en centimeter lägre på den här sidan än på andra sidan. Så att jag höjde upp den här. Och sen såg jag även på videorna från förra veckan att, eller ja, när det här kommer ut förmodligen många veckor sedan. Men att när bilen var på banan så han lutade väldigt mycket framåt. Det syntes lite grann, alltså det syntes inte att den lutar så mycket framåt när man är IRL så att säga. Men på videon så syntes det verkligen hur mycket han lutar. Så att jag sänkte den även nästan 2 centimeter bak, vilket gör att du tar lite tyngd framifrån och lägger bak också. Så att, inte nog med att den är höjd på den här sidan, så har vi även skiftat lite mer tyngd bakåt, så att förhoppningsvis är det inte lika mycket kraft här fram. Men nu måste vi packa och grejer fara, så nu ska vi bara ut och ge igen. Ja, vi stod och fyllde upp Berten nu. Mm. Sen förra gången vi körde. Ekonomibil! Ja. Jävlar mig! Mm. 4 set med däck, 10 liter, jo då. E85 dessutom. Ja. Det är bra det. Tack Micke. Ja, varsågod. Jag fick ju 45 liter redan. Thank you.
jag har sänkt den och flyttat vikten. Känns mycket bättre i framvagn. För att i framhjulen åker inte ta i längre. Återvätten tror jag funkar också. Det gör sitt jobb bra. Eller så är det huven på lut som gör det. För nu har jag gjort 3 varv. Ganska hårda. Och temperaturerna sjunker. Sjunker bra emellan varje repa. Så att det är jag nöjd med. Trots att det är väldigt varmt idag. Det är 30 grader varmt idag. Så att det är ett motnöjd med det. Vi tar oss ungefär 4 varv. Chilla liksom och det är ganska bra för tydligen är det så många varv mina däck håller för, jag vet inte om ni hör det, men det slår i bakvagn här redan. Hej, den där. Vad har du gjort, Jocke? Ja, jag vet inte. Om man har bränt av mot en kabel eller vad fan det som har hänt, eller om jag har släckt ett stift. Han är 2 varv, till och med 3 kanske, jag vet inte, jag hade inte koll. Ja, 3 har ni ungefär. Wow! Han orkar ju mycket bättre nu, men det märks att det var en annan utväxling än den bakaxeln. Ja, just det. Det tänkte jag inte ens på. Nej. Vad tror du som har hänt då? Förhoppningsvis så var han bara jävligt, jävligt varm. Mhm. Du tror på den? Ja. Det är ju vatten kvar i bollen. Ja, tills det stämmer trycket. Ja. Det är tomt det är inget tryck. Är det inte? Nej. Aj, det är ingen bra. Nej. Har du ens vatten där? Jag vet inte. Tomt då. Då får man se på sig. Det är slangen. Det är fuktigt där, men ja, då blir det varmt. Ja, då kan man toppa den och dra igen. Stickan? Kan den olja på den? Ja, men no... Den var varm. Det är någonting på. Ja, någonting är det på, men spilla i vatten så var det på vägen. Ja. Kul. Ja, det var kära. Du har 3 cylindrar, Jocke. Du tänker inte få tillbaka den där cylindern, Jocke. Så är det bara. Det finns lite grann, men... Ja, det är vatten. Ja, jag lät bra där i slutet. Hördu, jag tror vi... Det är bra att elvinden funkar på vagn. Det är bra att det är helg. Ja. Vad händer med allt ditt komp, Joakim? Jag vet inte. Antingen så smält hål i en kolv. Eller en toppvagn. Ja, för det där var riktigt. Det lät det riktigt dåligt. Eller en ventil kan man få då. Ja, eller ett par ventiler. Det kom på en så lite grann. Ja, han gick ju hit. Ska vi rycka stiftena och se hur de ser ut? Ja, det får någon svalna en stund. Ja, okej. Ja, men okej. Så men efter att svalna, ska vi rycka stiftena och se hur de ser ut? Ja, har vi en tång. Jag fixar det här. Ja, du vann. Ja. Du rasar först. Ja, då har den motorn där. Är det bra då? För då håller stakarna. Då är det bara att smaka på motorn till toppen här. Nej, han är ju kopplös. Ja, men byta ringar kanske. Det var olja. Där var det olja i, jävlar mig. Va? Ja, kolvringar kanske. Hål i kolven. Kan vara. Men det var ju olja på det första stiftet. Ja, jo, men det var ingen olja i hålet här. Nej. Inte vad jag kunde säga då. Trean stiftning är roligt. Ja, du har till och med fläkt på sån där. Ja. Fan, det måste jag också säga. Kopplar vi i Prisma garaget. Men nu jävlar. Förra bilen. Ja. Vita. Ja. Uff. Det finns gummi i alla fall. Den är redan uppe i arbetsstämpeln. Den var fortfarande i arbetsstämpeln. Så att vi har väntat ganska länge. Så att det är bara ge på. Hoppas att bilen har det ont. Thank you.
väggen i alla fall. Jävla stolpar. Jävlar vad jag laddade där. Det kändes bra, det kändes skönt. Det kändes som att jag visste vart bilen skulle ta vägen. Så att känner mycket tillit. Men nu är han lite varm. Är lite varm, han är 100 grader. Så att vi kan ju en repa till innan vi måste bara cool down. En liten repa.
Tratten, jag glömde tratten, Tommy. Så det ser ut som att du håller på att packa upp här igen. Och packa. Bert, ni gick bra? Men jag sopa kanske. 740 såg gick in. Speciellt bra. Det ligger där. Micke, jag åker sopa upp. Ja, det har inte jag sagt. Jag har inte sagt att den här bilen är odödlig på något sätt. Vi såg jag, så tyckte du att hjulet var jävligt långt bak i hjulhuset liksom. Så la jag mig under och kolla nu när jag är på vagn. Jag vet inte om det är bra det känns, men den här sidan kanske. Gör så där. Där? Nej, det är för mörkt. Jo, där nu. Nice! Inte bra. Alltså, Jocke. Ja. Hur fan ska vi lösa det här? Spännband fram och kvarken, dra fast, svetsa och plåta det med. Men det måste bli typ något sånt, för det är typ inte ens det jag svetsade som gick sönder. Utan nej, det var ju... Det är fan hela jävla karossjäveln som bara inte tyckte om 300 djurhäst tydligen. Ja. Dåligt. Jag bränt. På båda sidor då? Exakt likadant på båda sidor. Bra! Bra bil! Bra byggt! Bra mig!